Det var signalen. Skönt. Jo, vi ska prata idag om hur man kan klassificera vem som har skrivit en bok utan att veta det. Givet att man har analyserat en mängd böcker innan då. Så det vi ska göra idag är att vi ska hitta vem som har skrivit A Christmas Carol. Jag tror att den heter En julsaga av svenska. Så här har jag laddat ner den från Projekt Gutenberg. Så här är hela boken i text. Så här. Det är coolt. Och jag har laddat ner 81 böcker totalt från lite olika författare. Så här, i textfiler. Så det vi ska göra är som sagt att hitta den som har skrivit A Christmas Carol genom att analysera de här böckerna. Och vi ska göra det genom att kolla avstånd mellan strängar. Och då kan man fråga sig, vad helvete är det? Då är det så här, att man kan se det på det här sättet. Alltså, snygga prestationsverktyg, eller hur? Att om vi har strängen AAA och AB så kan vi plotta dem i ett rum så här, eller i en graf. Där strängen AAA har tre stycken A, då hamnar den där. Och när den har 0B så då hamnar den på den punkten. Och AB som är en av varje hamnar på 1. Och de har ett avstånd mellan sig då, som är något. Det spelar ingen roll vad det är, men de har ett avstånd. Och det är det här går ut på, att vi ska hitta hur långt ifrån två böcker är varandra. Gött. Och det ska vi göra. Men istället för bara räkna hur många gånger varje bokstav kommer, så ska vi göra något lite mer intressant som heter bigrams. Jag vet inte vad det är på svenska. Bigram, kanske. Bigram, jo. Och ett bigram, det är ett par av två bokstäver. Så om vi har ordet YOLO, så om man bigramifierar den, så blir det tre. Det blir YO, OL och LOW, som blir bigramsen. Och det ska vi göra då med hela stora böckerna här. Så att vi tar A Christmas Carol igen. Och så delar vi liksom in hela den här texten i alla bigram som den har. Tar man whitespacen då också, eller hoppar man över dem? I det här fallet ska vi hoppa över dem. Mm. För att det blir lättare och så. Men man kan absolut ta med whitespacen. Så att mellanslag C är ett bigram. Mm. Och när man hoppar över mellanslagen, hoppar man över alla specialtecken. Ja, men bara också. Blir det SC? Här då? Ja, precis. Mm. Precis. Stämmer bra. Och ifall man gör det med alla möjliga bigrams som kommer ifall man bara kör amerikanska bokstäver, eller, så får man 676 bigrams. Och det är lite många. Och då hamnar man ofta, det var fel, hamnar man ofta i någonting som heter overfitting. Som är att det man vill när man gör en sån här analys är att du ska lära dig någonting om något som du inte vet. Så att, om man, det här är en bra kurva då. Så ifall det kommer en punkt här, så vet vi kan säga saker om den, trots att vi inte har sett den innan. Har vi lärt oss för mycket om någonting, så får vi svårt att veta vad det är för någonting. För att vi kan bara den datan vi har lärt oss. Det är som att man ska lära någon vad en bil är, och säger att Volvo är en bil. Då fattar man kanske inte att Saab är en bil. Man får liksom inte vara för specifik. Och så vi måste helt enkelt då få bort hur många bigrams som vi kollar på. Från 676 måste vi få ner det till färre bara. Och ett enkelt sätt att göra det på då, det är ju bara att ta bort de som inte är så vanliga, för de spelar antagligen ingen roll. Och det funkar ganska bra. Här är en graf över hur många gånger varje bigram finns, och så ett index på dem. Så här är ju TH som är det vanligaste i engelska texter, och HE kommer som tvåa nästan allt. Så om vi klipper den här vid 400, alltså vi har klippt bort 276 stycken, så har vi tagit bort 276 dimensioner i vårt rum. Vi gör oss lite mindre känsliga för overfitting då. Men det är fortfarande en sjuhelskottas massa dimensioner, 400 dimensioner. Så vi ska göra någonting som är lite mer intressant, som kallas Principal Component Analysis. Och det är att om vi har
en 3D-graf så här. Så de här två punkterna ligger nära varandra i 3D-rummet och de här två punkterna ligger nära varandra i 3D-rummet. Men sinsemellan så ligger de långt bort. Och det Principal Component Analysis gör då är att när man tar bort en dimension så ligger de fortfarande nära varandra. De som låg nära varandra ligger nära och de som ligger långt bort ligger fortfarande långt bort. Man behåller liksom de egenskaperna i dimensionen. Och det gör man genom att kolla på vilka dimensioner som har låg varians. Och de varianserna, eller de dimensionerna spelar antagligen ingen roll. Ifall alla böcker har 100 000 TH i sig så är det lite ointressant, även ifall det är det vanligaste. Så ifall vi drar ner alla de här 4 dimensionerna vi hade då till 2 dimensioner. Så att här är bara 2 bargrams vi kollar på. Vad det här är för världen, det vet jag fan, det spelar ingen roll. Men det man ser i alla fall, det är att bara om man drar ner alla böckerna till 2 dimensioner så kan man fortfarande se att Wells ligger liksom här borta och Kipling ligger här. Så att redan i 2 dimensioner så har de grupperat sig. Och även Doyle som ligger lite utspridd så här. Det är ju fortfarande ganska, det rör sig inte så mycket i Y-led. Så att man ser väldigt mycket. Trots att man har tagit ner 400 dimensioner till 2 dimensioner. Och det är lite coolt. Och hur man gör det då? Det är lite magiskt. Och jag tänker inte låtsas att jag förstår det. Men det bygger sagt på att man hittar de dimensionerna som har mest varians. Och sen så byter man ifrån ett koordinatsystem till ett annat koordinatsystem. På något sätt. Så här är lite kod som man hittat som gör det. Bara. Det innehåller bra kovariansmatriser och egenvektorer och grunkedunks. Ja, det är väldigt komplicerat. Men ifall man gör det i alla fall så kan man dra ner projektionen till, eller dra ner det till 20 dimensioner har jag gjort. Och sen så kollar jag hur långt ifrån eller vilka 3 böcker som ligger närmast A Christmas Carol i den här grafen, fast i 20 dimensioner. Så kollar jag vilka 3 som ligger närmast. Och då får jag att det är Oliver Twist som är skriven av Dickens. A Tale of Two Cities som är skriven av Dickens. Och så en bok som är skriven av en annan författare. Men så 2 böckerna, eller 2 utav böckerna som är närmast A Christmas Carol har ju Charles Dickens skrivit i alla fall. Och då kan jag anta att det är Charles Dickens som har skrivit A Christmas Carol. Så enkelt är det. Var det rätt då? Det är rätt! Det är rätt! Woo! Det är helt rätt! Yeah. Här är det här magiska avståndet som inte betyder någonting än. Det är väldigt bra. Så det som man ska ta med sig då är att det är väldigt lätt att säga hur går man från text till ett geometriskt problem. Att man använder n-grams, alltså bigrams eller trigrams. Och vi har helvetes massa dimensioner. Hur gör vi för att få ner det? Ja, men vi tar bort de som inte spelar så stor roll. Och vad är det som inte spelar så stor roll? Ja, de som inte används mycket och de som är gemensamma för alla. Och så får man ett problem som man kan lösa helt plötsligt. Trots att det kanske, för mig i alla fall när jag hör om problemet, hur hittar man vem som har skrivit en bok utan att veta det, så tycker jag det är lite svårt. Men det är inte så svårt. Jag kan också köra det om ni vill. Men jag kan inte köra det på alla böckerna för att det tar för lång tid. Så jag förbereder 2 subset här. Som jag kör den här. Det jag gör är att jag läser in, det är snyggt för jag åtta, jag läser in alla böcker och så gör jag rent datan lite grann och så räknar jag hur många biograms det finns och sen tar jag de mest vanliga, 400 mest vanliga biogramsen som vi pratar om. Och sen så gör jag den här magin med egenvektorer och hämtar de 20 vanligaste egenvektorerna. Det är bra bajs. Det var allt jag hade. Oh, nice.